devetnaest Niton Niton U kuhinji I köket I köket Imaš li novu kuhinju? Har du ett nytt kök? Har du ett nytt kök? Što ćeš danas kuhati? Vad vill du laga för mat idag? Vad vill du laga för mat idag? Kohašli nastruju ili na plin. Lagar du mat på elektrisk spis eller på gasspis? Lagar du mat på elektrisk spis eller på gasspis? Trebam li narezati luk. Ska jag skära löken? Ska jag skära löken? trebamli oguliti krumpir? Ska jag skala potatisen? Ska jag skala potatisen? trebamli oprati salatu? Ska jag skölja salladen? Ska jag skölja salladen? Gdje su čaše? Var är glasen? Var är glasen? Gdje je posuđe? Var är porslinet? Var är porslinet? Gdje je pribor za Var är besticken? Var är besticken? Imasli otvarač za konzerve. Har du en konservöppnare? Imasli otvarač za boce. Har du en flasköppnare? Imasli vadičep. Har du en korkskruv? Har du en korkskruv? u ovom loncu? Kokar du soppan i den här kastrullen? Kokar du soppan i den här kastrullen? Przysieli ribu u ovoj tavi. Steker du fisken i den här stekpannan? Steker du fisken? i den här stekpannan. Pecejli, povrće, na ovom rostiilu. Grilla du grönsakerna på den här grillen? Grilla du grönsakerna på den här grillen? Postavljam stol. Jag dukar bordet. Jag dukar bordet. Ovdje su noževi, vilice i žlice. Här är knivarna, gafflarna och skedarna. Här är knivarna, gafflarna och skedarna. Här är papper, tallrikar och servetter. Här är glasen, tallrikarna och servetterna. Här är glasen, tallrikarna och servetterna.